Jag är nu på väg hem från New York. Jag har under 2 dagar varit med på inledningen av konferensen om nedrustning och icke-spridning av kärnvapen. Det här är en viktig fråga för regeringen och vi tror att Sverige kan spela en större och viktigare roll än vad vi har gjort under de senaste åren. Och vi har fått ett varmt mottagande av många av de deltagande länderna som uppskattar att Sverige är på banan igen inom det här området. De frågor som vi har drivit, det handlar ju om först slutdokumentet som vi förstås hoppas ska ta ett steg framåt på nedrustningsområdet. Vi har gått med i det så kallade humanitära initiativet som driver på för att människan ska sättas i centrum för kärnvapendiskussionen. Och vi vet ju idag väldigt mycket mer om kärnvapnens allvarliga inverkan på både människor och djur och natur. En annan viktig fråga är det som kallas de-alerting, det vill säga att man ska minska risken att kärnvapen avfyras avsiktligt eller av misstag. Och Sverige har också hållit fram vårt tekniska kunnande, inte minst när det gäller att spåra och upptäcka provsprängningar. Konferensen fortsätter under 4 veckor och det kommer att bli tufft och hårt arbete för vår delegation. Och det är klart att vi också måste ha realistiska förväntningar om hur långt vi kan nå. Men det är ju så med diplomatiskt arbete att det kräver både mod och tålamod. Det gäller den här frågan också. Och som jag sa i mitt tal här så måste vi vara hoppfulla, tänka att det är möjligt och att vi kan nå en liten bit på vägen och mot målet som är en kärnvapenfri värld.